pucken vidare mot Cody Curran. Snabbt spel från Nils Höglander till Kristoffer Persson. Och det är mål! Det är ett så viktigt mål för Rögle och Cody HV-zon. Här är Curran igen på ytterligare en offensiv räd. Får tillbaka pucken och så gör den 1-0 på det där viset. In from the wing, but he gets taken off the puck. Bauer is able to measure up with him. Pass centered, and they score! Cody Curran! A lot of net front presence, and Curran still hovering around the mouth. Passningen är bra. Ted Brittin öppnar 1-0! Så lirar man i spel nummer ett. Överlägg. Rögle kan bygga vidare på det man hade senat mot Oskarshamn. Nu saknar man ju Daniel Saar. Som inte finns med ikväll. Men titta, Cody Curran. Han gör precis som mot Oskarshamn. Det är samma position och det är mål. Det är starkare med att ta tillbaka pucken här. Ja. Nedlägg från Hansson. Det rör det framförallt sen fält. Saar. Cody Curran 1-1! Och Curran här mot Sten. Och 1-0 för Rögle. Curran förvaltade det där läget. Och gästerna anför målmässigt. Andrén är där och han är där med hela kroppen. Andrén är väldigt bra. Och där kommer målet ändå! 3! Täckning framför Andrén. Väger förbi. Domaren alltså. Brittén. Curran. I mål! Cody Curran. 1-0 för Rögle. Täckning alltså där. Ted Brittén. Lägger den för Saar. Saar tillbaka för Cody Curran i mål! Cody Curran gör mål igen! Leo touches it down low. Ozegras trying for the Michigan. He'll center to Curran. He shoots it, deflects and scores! Cody Curran extends the San Diego lead 3-1. 3 poäng de senaste 3 matcherna, bland annat 2 mål. Det är trafik framför kassen när Curran kommer och titta! Cup with the Checkers, along with Trevor Carrick 2 seasons ago. There's a shot, they score! Curran goes top shelf on a one-timer, and the Barracuda. Skates below the circle, looks to center. Now backpedals a little bit, flips it to the far side, back up top for Curran, he shoots and scores! Cody. Det är således inte skynda överdrivet. Bristedt skjuter och pucken ut mot Curran. Där kommer 3-0. Bristedt. Curran som svar bredvid sig. Och Curran skjuter själv i mål. Där kommer 2-1 för Rögle. Och Cody Curran. Also coming from DeLeo. He'll take it. Play it behind. And then go to the front of the net. Curran shoots and scores. Gulls get a power play goal from Cody Curran. And they extend their lead. Salmonsson. Brittén. Cody Curran. Curran som har skottläge. SHL:s poängstarkaste back. Curran. Det är Curran som tar den. Lyfter den mot det tomma målet. Och pucken, den går in. För Cody Curran och Rögle som gör 5:e. Fullträffen för kvällen. För mål, Derek Curran. Tar undan pucken. Och den går hela vägen in i mål. Cody Curran avgör för Rögle. 1-3 med 13 sekunder kvar.